way we can finish. Låter som en ekodisk. Verkligen. Men bygg 1971 modernisera 2009, så det är tydligen någon sorts ekodisk. Nu känner jag det här i den här hissen. Något ekodisk, nu känner jag det säkert. Så fina dörrar. Tre dubbla, det är jättesällsynt. Snabb också. Eller inte så snabb, men direkt snabb tror jag nog att den är. Men den är faktiskt fin, jag måste bilda på den här. Jag vill fotografera.